Bingolottos uppesittarkväll är en tradition på många håll i landet, även för Daniel Nilsson i Haninge och hans familj. I år fick Daniel Nilsson dock titta själv då han för tillfället ligger inne på sjukhus, men det blev en minnesvärd kväll från sjukhussängen. Redan innan storvinsten trodde Daniel Nilsson att han anledning att fira när de fem siffrorna bredvid vinsten 30 000 på lotten plötsligt var ifyllda. Så hjärtat slog redan då i 120. Men när jag la upp och berättade om vinsten på Instagram påpekade någon att jag kryssat i ett nummer fel. När besvikelsen lagt sig ringde han istället till ett telefonnummer för alla med lott, och kom fram. Då tänkte jag att det väl blir någon dragning där chansen är låg att komma med, men så kom jag plötsligt in mitt i sändningen och fick tävla om bilen. Att Daniel skulle välja nummer 3 bestämde han i god tid innan luren ens var lyft och det visade sig vara ett vinnande koncept. Bakom trean fanns storvinsten. Tack vare Daniel Nilsson dubbellott ser han fram emot att få hem två bilar. Du får nog fråga hur det känns om ett par dagar, just nu är jag i chock, säger han. Det var inte bara Daniel Nilsson som blev chockad av sin tv-medverkan, när han lagt på med programmet ringde telefonen snabbt igen. Efteråt ringde grabben upp och frågade, pappa, var det du som var med på tv? De satt hemma och kollade som vi alltid gör så det var kul med en liten connection med dem. Vad ska du göra med två bilar? Jag vet inte, jag har bara en högerfot. Det får bli något schema med den ena bilen udda veckor eller något. En stund senare blev Daniel Nilsson bräckt av en inringare som vann hela tre bilar. Aldrig ska man få vara värst, säger Daniel skämtsamt. Thank you.
We'll be right back.